Soldaten Frans Johan Lind och hans maka Selma har sin grav här norr om kyrkan. Det är en passande plats eftersom graven är belägen precis utanför uppgången till den så kallade knektläktaren som en gång fanns i kyrkan. Lind var grenadier 129 vid Ullnäs rot i Örberga, första livgrenadierregementet, Motala kompani. Frans Johan föddes i Heda församling men kom i unga år till Örberga. 1891 flyttade han in i soldattorpet. Flyttade in gjorde också Selma Björk från Undernäs. Vi ser här det båda vid torpet. Vintern 1891-92 fördes en hård kamp för det dagliga brödet. Dagsverken vid tröskverk och vedhuggning på Omberg gav inga större förtjänster. Den 2 maj 1892 började Frans Johan sin militärtjänst som rekryt i Malmslätt. Efter fyra månaders tjänstgöring återvände han till Örberga och på hösten rustades det till bröllop i soldattorpet. Makarna Linde levde sedan sitt liv i torpet. Soldat Lind var också skrivent och har efterlämnat en samling prydligt skrivna dagböcker. Han skriver om väder och vind, om sådd och skörd, om dagsverken hos bönder, om inköp till hemmet helt enkelt om det som händer och sker i hans värld. När soldaten var borta på tjänstgöring var det rotebönderna som till exempelvis hjälpte till i sodden. När skörden skulle tröskas följde på soldathustrun slott att sköta slagan. Lind skriver i sin dagbok att ”hon skötte slagan lika bra som en kar. Grenadjären Lind blev vicekorpral 1929 och fick 1943 regementets plakett i silver.